Blir fyra skitstarka också. Han vill inte ens veta. Vi trycker sex va? Allihopa. Ja. Va? Om man ska ta lite deo så att man luktar gott. Jag kollar. Vi har 4 och 17 kvar, så jag drar snabbt igenom våran plan. Det var jävligt snabbt, jag hade ju stängt den. Bli inte ledsna om ni har för höga watt. Eller om ni har för låga watt. För låga är väl aldrig någon risk. Nej. 47. Yes. Broberg går ut som nummer 1. Han kommer hålla ungefär 6 watt per kilo i början i 70 sekunder. Sen kommer vi öka på till 6,1. Det är 470 watt. Så då lägger du på 465 i början. Jerry Eriksson 2, 40 sekunder på 440 watt. Ja. Anders Olsson 50 sekunder på 410 watt, 415 max. Jag lägger mig på 425 watt, 25 sekunder. Lundström 5, 460 watt. Sundelin, 6:e man, 435 watt. Brunsberg, ska vi se, 385 watt, 5 sekunder. Och Per Wiberg, 470 watt. Och Martin och Per, ni kör varannan förning. Så varannat varv kör Martin, varannat varv kör Per. Och känner Martin så starkt, då kan han köra fler då. Men då är det bara han säger om han står över eller inte. Jag hoppas jag kan ha någonstans koll på träningslistan. Och när ni säger Martin så... Brunsberg. Och så säger jag Sundelin nästa gång då. Eller istället. Sundelin, du ska ju vara 300... 435. Ja, 435 i 10 sekunder. Ni får sluta heta samma sak. en och 20 kvar. Så sluta trampa och gå ur pairing mode. Men ni måste få inte generera några va? Ja, det är lite krig här bakom. För att säga. Barna, banan. Ja. Båda ska flytta håll. Okej. Så är det med det. Nu är det 1 minut kvar. Jag skickar bunten då. Går vi ut sist av alla? Jag tror det. Eller... Ja, det är härligt. Kom med grabbar. 30 sekunder kvar. Det ska vara jäkligt roligt. Jajamän. Jag står långt, fram så att jag kan inte bara trampa. Nej, jag står också långt fram. Mm. 20 sekunder kvar. Räkna från 10, vi börjar trampa på 3. Vi får de där 2 sekunderna kommer vi ändå att köra ikapp. Kom igen nu grabbar. 9, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Går ut 5,5, 6. Allihopa direkt samlade som proffsigt.
kör vi igång. Broberg, Jerry, Anders, Jon. Och seglar. Försöker vi reta ut ledet? 5 sekunder! Ja. Jerry, sen Anders, Jon, Lundström, Sundelin. Kika. Kika. Vi ska säga det lite tidigare nästa gång. Jag kommer fram. Så jag börjar sträcka ut på 3 meter. Jag kommer gå förbi den kvarlåten. 5 sekunder. Ja. Anders, Jon, Lundström. Sundelin. Vilken lucka. Lucken håller igen. Ja. Håller igen. Ja, kommer för långt fram. Ursäkta. Nu är jag med. Yes. Sätt dig förbi dig nu, Simon. Försök att komma in rätt i leden nu. Meter optimalt. Håll igen lite, Anders. Det blir väldigt bra. Ja, det luckar bakåt lite långspel. Bakåt, vi tar igen lite. Ja, 5 då. Jag lägger mig på 5,5. Kicka och så. Ja. Alla är med. Ja. Ja. Oof.
Ben. Är det lugnt? Alla kommer att göra det. Ja, det gör det. Kika. Lite lucka bakut, Sten. Alltså, tack. Harik, kontakt. Vilka är det som har på tur nu? Okej, sönder det in på nästa. Ja, ja. Sundelin drar upp där. Här bara viker av och sämner hans tur. Och så är det... Dobergs tur. Nästa varv kommer här köra. Sundelin, här. Ja, tack. Försök att sträcka ut och hitta på plats. Titta! Titta! Du är inne, du är inne. Fem. Ja, bröstbär kommer. Bra. Titta! Bra. Ja, fem sekunder. Fem sekunder. Bra. Broberg kommer köra. Här kommer du. Den är jag. Jerry. Ja. Bra, Per slår av. Ja. Grym. Kicka. Kicka. Det är bra utbildad i. Åh, nu rätar vi ut oss. Men skulle bli luftgruppen ändå. Jag vet inte vad du sa. Nej, jag säger det blir luckor. Ja, men de som bara går runt, ta dem. Jajamän, jag försöker. Sätt in Rydberg, han ligger någon sekund bort. Han är uppmärkt om 4, 3, 2, 1. Det blir inte linja så vi har ett bra led. 5 sekunder. Bra, ja, Brober. Jäkter. Jag kör. Ja. Håll igen lite där fram. Ja. Det är 3 sekunder emellan oss. Nu kör vi. Ja, det är kontakt. Bra att kika. Jerry kör på 450. Nu jobbar vi. Är det för hårt, då går vi ner. En på den sekunder. Ja. Olsson. Kommer. 410. Kickar här. Kicka.
Ja, Kicka. Det är väldigt otroligt att jag får lite lugn och köra rätt istället. Ja. Anders går ner till 6 watt bara, det är 5,5. Vi får sitta bak. Jag håller igen lite till. En liten lucka. Anders. Vi omgrupperar oss istället så vi blir rätt på det. Anders börjar med 4 watt per kilo, 4,5. Och sen upp till 5 så fort vi alla är upp. Så. Och vi andra slår av och lägger oss i ordning. Jon, Arthur Anders, sen Lundström, Sundelin, Brunsberg, Wiberg. På det andra slag som man kommer emellan. Det är bra gubbar, hitta platsen. Det är bra gubbar nu. Vatt och så. Jobbar vi. Ja. Det är bra. Bra initiativ, Jon. Mycket bra. Den är rätt på nu. Ja. Nej, shit. Så ja. Det är bra, grabbar. Ja, 5 då. Yes. Bra, Anders. Mycket bra. Nu känns det bättre, lugnare. I ledet. Trampa, trampa! Fick jag, Anders. Snyggt, grabbar. Bra. Lite lugnt för att för alla blir med. Ja, vi är med. Sen Lundström, Sundelin, Lundberg. Kicka. Cykel, Per. Ja, det sätter ihop sig lite. Vi rider ut. Jag tänkte hålla rygg på. Ja, Lundström. Grymt. Det är bra, grabbar. Så, ja. Sekunder. Kicka.
Byter på. Topp. Fem. Rundberg, Wiberg, Broberg, Eriksson. Kicka in det och bra, du är med. Tack Martin. 5 sekunder. Hopp vi med. Kom lilla. Ja, jag kommer. Går oss under. Nej, jag drar i kappen. Ja, jag med. Mycket bra under. Nej, en liten lucka. Här är kontakt. Ja. Kör. Kick. Bra. Ja. Det är bra kört. Kika. Håll igen lite. Är du med Broberg? Bra. Samman har du 6 först. Är alla med? Jajamän. Ja. 6 watt kan du ta. Den går. 6,2 kanske. Det bra ut. Fem sekunder. Bra, Olsson kör. Vad gör det? 6,1, 6,2 watt. En kick. Målet är och närmaste sin färgningsmatt nu. Olsson ska ligga den 6,1-6,2. Jag ligger på 6,2. Lundström 6-6,1. Sundelin 6,4-6,5. Brunberg 6,4-6,3-6,4. Fiber lika så. Broberg 6,2. Eriksson 6-4-6-5. Tappar Olssons rygg ibland. Ja det. Han är en maskin. Bra Brunsma. Det är bra grabbar. Bra kör, kom igen. Mycket bra, håller vi ihop det här. Hela vägen i mål. Halva gjort. Den här ska du. Thank you.
Ja, fem. Japp. Nej, bra jobbat. Hänger på här. Kicka lite nu. Ja, bra ligga. Det är så jävla bra kört, grabbar. Ja, bra flyt nu. Ja, bra. Det är bra. Tunnelin, Rundberg, Viberg, Broberg. Upp, kicka, kicka. Fem. Ja. Och men när ni har släppt fyra så drar ni igång. Det går fort när vi kommer. Är det lite? Här kommer. Liten lucka. Ja, håller vi igen lite. 5 sekunder. Ja, Martin. Tack, kontakt. Vi var uppfattat. Fem sekunder, Viberg. Jag kommer. Är du med, Jerry? Ja. Det är lite kaos där. Ja, men också vi kom så fort. Här är det. Du känner av backen för kompisen. 3-4%. Ungefär 5,5. 6-5,8. Det är bra. Vi till där nere vid krönet. Japp. Sex och en halv sju watt kan man trycka ut för. 2 sekunder. Ja. Upp här igen. 6,1 watt. 6 watt. Bra tryck, Nyberg. Bra. Alla är med.
börjar så 5 sekunder. Ja. Kom nu. Dra upp mot ut nu. Anders väl. Jan tryck. Rampart. Vad gör det? Fram om halv. Där emellan. Kan man få supertack till sen. Tryck ut dig på, supertack. Ja, tryck ut på. Vi kan lukta sig iväg. Ja, fem på mig. Tack. Har du kontakt? Ja. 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 Tack, tack. Här kommer du ut för. Titta dig på. Jag grabbar, vila. Det är bra. Nu har vi som mål. När vi kör upp för backen. Det här är tunnelbanan. Så att vi bygger fart. I vänsterkurvan. Och sen är det 10 watt på allihopa upp. Då går vi upp på 7 sekunder. Det vet jag att vi fixar. 10 watt, det har jag aldrig varit uppe i. Nej, inte jag heller. Men nu är det där. Nu är det där. Nu är det. Okej, jag kan sträcka mig till 9,5. Jag trycker fort här nu. Ja, kom igen. Jag luckar. Ja, jag trycker, jag väntar, det kommer upp, annars kommer inte jag klara det. Ja. Håll fart. Nu kör vi. Ja, 10. Bra grabbar. Snyggt. Vänta en annan bara. Nej. Sätt mig med. Alla är med. Här är lite, någon meter bakom. Är du med? Kör ett par bra. Tack, jag vet. Ja, alla är med. Då kör vi. Oj. Lundström, Sedinin, Lundberg. Lidberg kan lägga sig långt bakom om det är jobbigt. Ja. Tack. Det är klart nu, det är klart. Inte för långt bak, för då tappar man. Här har vi bra. Rätt ordning nu, rätt ordning. Ja, gå förbi så. Lundström, Sundelin. Vill bruta och vila också. Nej, det är lugnt. Jag kan köra. Ja, då går du fram till tredje. Sen är Blodberg.
efter. Bra, fram. Fylling fram också. Kom igen här nu. Kika. Fem. Bra. Hoppas vi kan. Håll den lite. Vi har 5 och 10 meter. Här bakom mig. Få in det som blir en säck. Är kontakt? Ja. Kontakten ser det. Ja, ni är grymma. Fem sekunder. Bra. Smyga igång. Ja, jag med. Men... Kick. Här går någon. Han är grymma. Bara 16 hade kvar. 8 minuter körning. 9. Max. Tänk ut lite grann bakåt, tack. Du ska kalla där! Ja! Kicka. Snap. Oj, oj, oj. Fem sekunder. Kick. Är du med, Jerry? Ja. Ja, men. Här har rygg. Sätta luckan. Vi går ner till 4,5 här fram. Alla med? Ja. Han tar över då. Ta över, Jon. Hopp. Håll ut, hålla 5,5 minuter. Kicka. Thank you.
Det är sista backen. Tre över. En. 10 sekunder kvar. En. Bra. Jag ser fem, ja. Runt fem. Runt där kan jag fylla på. Jerry, lägg in fyra. Mycket kraft, jag kan ta en extra förvarning. Bra. Då kan du glida fram. Kan ta nästa förvarning. Ja. En dag vidare. Fem just nu, titta. Tror jag. Nästa förvarning, det var en skit. Glöm och kraft är kvar. Broberg, Broberg kör. Ja, Broberg har också kraften på. Ja. Broberg, Jerry, Anders går fram. Ja. Bra. Ta rygg nu då. Det låter så enkelt. Kom igen nu, grabbar. Det är bra. Ja. Järnit. Olsson. Hopp. Kicka, kicka. In nu. Krigar vi. Jag drar upp till kurvan. Ja, jag tar över ett till kurvan. Ja, det är det. Grymt jobbat! Jag tar över! Ja, då kommer jag ta över! Bra! Kom igen allihop! Oh,
Bra! Bra gjort! Det är bra! Bra klart! Fan vad grym man är! Shit, det var kört va! Jämt bra kört! Ja, oh, fan. Bra jobbat, grabbar. Grymt. Ja, det är så jävla kul att köra med er. Och det positiva är att vi inte... Vi gnäller inte om det blir strul, utan vi bara startar om. Ja, det är grymt är det. Ja, det var bra koll, det var snack. Riktigt bra. Oh. Det är så jävla roligt. Ja, det är grymt lågarbete varje gång. Alltså, idag fick vi dra. Och så kände jag mig pigg varje förning på grund av att vi hade så jäkla bra vin hela tiden. Ja. Ja, om man bortser från första början när det var lite överallt, så hade vi ju bra hela vägen, även uppför. Ja. Ja. Så sen om det är fyra ligger för trean i tal, det spelar inte så jävla stor roll, bara bland linje. Ja, precis. Mm. Det är sant. Ja, grymt det, Broberg. Jag sparade så jävla mycket energi på att vara med. Ja. Det var skitbra, bra verkligen. Grymt. Ja. Alla ska ha en eloge. Och kul att alla fick vara med in i mål idag. Ja. Faktiskt. Det var riktigt snyggt. För en annan. Bra. Det är för jävla roligt, grabbar. Ja, det är riktigt, riktigt skoj. Vi tog över 40 sekunder på bromlaget framför sist.